Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. 90 000. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare. Det var bödel som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hörde liksom. Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Och det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om man var säker på att det var dem, så vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheidrörelsen. Det var min tanke och det har jag trott allt sedan dess. I de förra delarna har vi fördjupat oss i vittnespsykologi och hur den kunskapen kan tillämpas på materialet i utredningen för att kunna komma vidare i arbetet. Det viktiga är att komma ihåg att det är genom Palmeutredningens märkliga ageranden, redan så här tidigt i utredningen, som vi kan förstå vart motiv kan komma ifrån och ges en möjlighet att nysta upp saker. Speciellt att få svaret på den stora frågan: varför agerade Palmeutredningen på det här sättet? Så nu när vi har förståelse för att vi kan använda unika, men i sammanhanget rimliga detaljer, kan vi ta oss vidare i utredningen. Vad gör vi det bäst? Självklart med vår vän, hjälten, Gösta Söderström, med 39 år i tjänsten. Ingen har väl glömt Gösta, som redan gett oss rätt tid att arbeta med. Han har berättat hur svårt han hade att få viktig, brottsuppklarande information från Lisbeth vid mordplatsen. En Lisbeth som bara sprang omkring, men ville alltså inte ha hjälp av en vanlig polis. Vidare har Gösta flera gånger beskrivit hur signalementsuppgifterna som ropades ut över radion skilde sig och skulle röra till det i sökandet efter gärningsmannen, och att det var det motivet till att Gösta pressade Lisbeth på uppgifter, så hon till och med ryter åt honom. Något hon ångrar i förhöret med sjuksköterskan på sjukhuset. Denna gång tar vi ännu en otroligt viktig uppgift från Gösta, nämligen en av de absolut första som poliskommissarien Gösta fick när han kom till mordplatsen. Den om vad ett vittne uppgav innan Gösta beordrade poliser att springa efter gärningsmannen in på Tunnelgatan. En mycket tillförlitlig uppgift från en hedersam poliskommissarie med så många år i tjänsten. Nämligen uppgiften, de sprang ditåt. Vi kontrollerar uppgiften. Först uppgiften från Gösta själv. Sedan i programmet Forum. I den tyska dokumentären om mordet. Även om uppgiften skiljer något i formulering, som de och även ditåt och däråt, så är innebörden densamma. Det var flera personer, med en tydlig riktning vart. Uppgiften är alltså mycket tillförlitlig. Vittnet Gösta, i detta fall, som ger informationen, är mycket trovärdig. Tillförlitlig och trovärdig,
är två viktiga begrepp inom vittnespsykologi som kan vara lätta att blanda ihop. Uppgiften "de sprang ditåt" har varit flitigt förekommande i många diskussioner, men då har det mest handlat om vem som säger det, men mindre om vad det faktiskt handlade om. Eftersom Gösta blivit så utfryst och misskrediterad av Palmeutredningen i ett olöst statsministermord, så är denna uppgiften väldigt viktig att titta närmare på. Det är nämligen mycket intressant att i den första nyhetssändningen på TV efter mordet så nämns även en uppgift som mycket väl belägger Göstas tillförlitliga uppgift. Men vi går igenom det som sägs med vittnespsykologisk kunskap och en djupare analys. Så vi lyssnar på sändningen. Vid attentatsplatsen. Enligt chefen för våldsroten, Nils Linder, kommer dock de säkraste uppgifterna från 3 personer som fanns ungefär 50-60 meter ifrån paret Palme. Enligt dessa 3 vittnen var det en gärningsman. Han beskrivs vara någonstans mellan 30 och 45 år och ungefär 175 centimeter lång. Han hade mörka byxor och mörk täckjacka, möjligen mörkt blå. Han var barhuvad och försvann springande från platsen, Tunnelgatan upp mot Malmskillnadsgatan. Han hade inget vapen i händerna. Ett av de 3 vittnena sprang efter mannen men tappade bort honom. Det vittnet var mindre än 10 meter ifrån den misstänkte gärningsmannen. Vi stoppar här först och undersöker vad som faktiskt sägs. Det är alltså 3 vittnen som anses ha säkra och samstämmiga uppgifter om gärningsmannen, som befann sig 50-60 meter ifrån. Självklart är det vittnet Lars Jeppsson som anses springa efter den personen han tror är gärningsmannen. Men uppgav Lars verkligen att vittnet var barhuvad? Vilka är de andra vittnena som uppger att gärningsmannen är 175 cm lång? De flesta andra säger 180-185. Täckjacka säger verkligen inte vittnen om mannen. Både vittne Anna Hage, Karin Johansson, säger mörk rock i sina förhör under natten. Vittnet Anders Delsbon säger egentligen blå täckjacka i den uppgiften som poliskommissarie Gösta Söderström hör sin kollega ropa över radion, men syftar ju på mannen paret mötte vid reklampelaren. Dessa säkra uppgifter verkar alltså inte vara så säkra. Men lyssna noga på vad som kommer sedan. Ifrån den misstänkte gärningsmannen. Andra vittnen hävdar att det var 2 gärningsmän klädda i långa mörka rockar. Enligt de uppgifterna skulle männen vara av utländsk härkomst, men de här uppgifterna bedöms som mycket osäkra. Polisen är angelägen om att komma i kontakt med alla som kan ha något att berätta om händelsen. Det handlar alltså om 2 män i mörka rockar som lämnar platsen, Tunnelgatan. Det hänvisas till andra vittnen, alltså flertal, som hävdar att det var 2 gärningsmän klädda i mörka långa rockar. Enligt de uppgifterna skulle männen vara av utländsk härkomst. Men de här uppgifterna bedöms som mycket osäkra. Med en utredning där poliser redan under mordnatten inte vill berätta om vem som varit skjuten för andra poliser, får man redan här intrycket av att den här informationen är vinklad från polisens sida. Det här måste vi bara gå igenom. Uppgifter om 2 män i mörka rockar stämmer ju väldigt bra med Göstas uppgift om att det var de som sprang. Samma vittnen uppger även att de hade utländsk härkomst, vilket också är mycket intressant i sammanhanget. Men detta skulle alltså vara osäkra uppgifter från flera vittnen. Det här är mycket viktiga frågeställningar. Är det verkligen Nils Linder som på bara några timmar hunnit bedöma vilka uppgifter som är säkra och osäkra? Hur kan man göra den värderingen på bara några vittnen innan man fått in flera vittnesmål att jämföra med? Varför skulle Palmeutredningen ens gå ut med den värderade informationen redan då? Det kan ju påverka vittnen att tro att deras uppgifter om 2 män med mörka rockar inte betyder något och då inte höra av sig. Speciellt inte om det redan bedömts som osäkra uppgifter av polisen. Det är alltså en mycket stor risk Nils Linder tar genom att gå ut med en värdering av uppgifter som kommit in. Det är precis det som är poängen. Det har alltså redan i den första nyhetssändningen bekräftats att det finns minst 2 vittnen som har uppgifter om 2 män i mörka rockar med utländsk härkomst,
som lämnat platsen. Att polisen redan timmar efter brottet bedömer uppgifterna som osäkra tyder alltså bara på att de vill förminska dessa uppgifter och dessa vittnen. Den stora efterföljande frågan blir då, vilka vittnen är det som sett detta? Ur alla dokument från utredningen finns det något vittne som uppgivit denna information. Vart har dessa vittnen tagit vägen? Var finns deras uppgifter? Skulle några vittnen, bara på några timmar, hittat på uppgifterna? Varför skulle det i så fall göra det? Det finns en tydlig parallell med att även vittnet Anders Delsborn, redan i första Ekot-sändningen på morgonen, har ändrat både uppgifter om samtalet innan skotten, signalementet på gärningsmannen och den påhittade tiden för när polisen kom till platsen. Allt det här borde vara en mycket tydlig ledtråd till att statsmedia mycket tidigt blev inblandade i mörkläggningen. Det blir också ett mycket bra exempel på tvärtomledtrådar som kommer att lyftas fram många gånger framöver i den här serien, när Palmeutredningen säger att en viss information är säker och att vi då koncentrerar oss på den osäkra. Så bara genom att förstå hur mörkläggningen av uppgifter från utredningen hanterats i media blir det såklart intressant med att Gösta verkligen fick rätt uppgift från personen vid mordplatsen. Det var alltså 2 personer med mörka rockar, av vittnen att döma utländsk härkomst, som sprang ditåt. Då blir det 2 nya, mycket intressanta frågor att ta ställning till. Vilka är dessa 2 personer i mörka rockar? Men framförallt, vem var det som gav den uppgiften till Gösta? Vi börjar med frågan om vem som sa det till Gösta. Som många med insikt i utredningen redan vet, finns det bara 2 olika kandidater. Båda har uppgivit att de berättat för den första polisen som kom vilken riktning gärningsmannen eller gärningsmännen tog. Den ena personen handlar om vittnet Stig Engström, som även kallats Skandiamannen, som skulle ha kommit till mordplatsen strax efter skotten och fått den uppgiften från Lisbeth Palme. Lisbeth själv har aldrig uppgivit att hon sagt något till vittnet Stig om detta. Något som för övrigt är mycket genomgående i vittnet Stigs lögner från själva mordplatsen, den första tiden efter mordet. Hans uppgifter om att han sprang efter poliser, att han hjälpte till med att vända offret, kan inte bekräftas av något annat vittne. Trovärdigheten och även tillförlitligheten hos detta vittne är låg. Så för en stund lämnar vi helt enkelt vittnet Stig åt sidan. Men vi kommer mycket snart återkomma till honom, var så säkra. Så egentligen har vi bara en kandidat kvar. Det är vittnet Jan-Åke Svensson. Jan-Åke färdades i en bil på Sveavägen norrut och enligt hans egna uppgifter satt han och väntade vid rödljuset vid Tunnelgatan för att svänga vänster mot Norra Bantorget. I samband med skotten så valde Jan-Åke att vänta på att en taxibil och en amerikansk bil svängde runt och sedan så körde Jan-Åke fram och ställde sig framför den amerikanska bilen i höjd med reklampelaren. Jan-Åke var den som samtalade med chauffören i den amerikanska bilen, alltså vittnet Leif Ljungqvist, och när väl poliskommissarien Gösta kom till platsen så uppger han att det var han som uppgav riktningen gärningsmannen försvann, och inte gärningsmännen, som Gösta uppger. Här har vi alltså en tydlig skillnad i detaljerna mellan uppgifterna. Så innan vi gör en bedömning om vi ska utgå från Göstas eller vittnet Jan-Åkes uppgifter, tar vi och analyserar vittnet Jan-Åkes vittnesmål. I första vittnesmålet tar det inte många rader förrän vi blir misstänksamma. För det första har vi ett mordplatsvittne, vars första uppgifter lämnas i en helt annan form än övriga vittnens. Monica Andersson, som håller det första förhöret, i alla fall enligt pappret, har för allra första gången inte ens fått med ett datum på handlingen. Vad är det som händer? Tid finns, men inget datum. Fundera själv på hur ofta ni har skrivit en tid och inte ett datum. Man kan missa både datum och tid, men skriver man en tid, skriver man alltid datum. Platsen för förhöret finns inte nedtecknat. Är det inte därför man använder ett vanligt spaningsuppslag, som Monica gjort tidigare, för att inte glömma det?
Är det kanske så att man avsiktligt gjort det, så att det inte ska bli så tydligt att man missat en massa? Telefonnumret till arbetet har en siffra mindre än hemmet. Visst kan det stämma, men det brukar väl inte vara så. Han bor i Malmö, men ingen information om vad han gjorde vid mordplatsen denna kväll. En tidsuppskattning, preciserad till 23:00 till 23:30, känns inte så preciserad direkt. Det är ett sammanfattande förhör, trots att det verkar vara så långt, så att man får intrycket av att det är ett konferensförhör. Texten i slutet tyder på det. Svensson har lyssnat till inspelningen av förhöret och förklarat sig nöjd med detta. Varför är detta förhör överhuvudtaget sammanfattande? Det borde vara transkriberat i dialogform. Som tidigare redan visats är Jan-Åkes förhör mycket misstänksamt. Den av Palmeutredningen önskade officiella tiden om att det tog 3 till 4 minuter innan polisen var på plats finns inte bara en gång i Jan-Åkes förhör utan 2. Bara detta avslöjar att detta är konstruerat och tillrättalagt. Man kan även ifrågasätta uppgiften om att ambulansen kom efter några minuter. Eftersom ambulansen kom inom en minut efter att polisen kommit dit, är det märkligt att det bara tog polisen 3 till 4 minuter, och sedan ambulansen tog lika lång tid på sig, trots att de såg piketen på Sveavägen när de åkte på Kungsgatan. Uppskattningen av de olika tiderna blir inte ens rimliga när man vet vad som egentligen hände. Vittnet Jan-Åke ska i förhöret inte lagt märke till någonting i omgivningen, men under rättegången gör han visst det när han kopplar ihop mannen 20 till 30 meter bort. Det finns en mycket märklig signatur med ett konstigt datum. AI 830303. Borde väl vara Arne Irvell. Han som inte ens blev kallad på mordnatten. Nästa förhör uppger Jan-Åke att han stod själv vid rödljuset i filen för vänster sväng vid Tunnelgatan och inte hade någon bil framför sig eller bakom sig. Då blir man såklart nyfiken på vart bilen med flera vittnen satt, som själva uppger exakt samma ställe. Det finns heller inga uppgifter om Jan-Åkes bil. För att kunna verifiera med andra vittnens uppgifter, som var så viktiga i vittne Inge Morelius vittnesmål, att det var det första det frågades om i det första ordentliga förhöret. Det finns så mycket märkligheter i dessa 2 förhör, så om de är uppdiktade, då behöver vi verkligen skaffa oss en uppfattning om vittnet själv. Här kommer fler märkligheter. Det finns ingen uppgift om yrke eller andra personliga beskrivande detaljer. Men baserat på informationen han själv uppger kanske vi kan bilda oss en uppfattning. Han tvekar inte att hjälpa till. Han brukar ha en mobiltelefon i bilen, men inte denna kväll. Han kontrollerar direkt att vittnet Leif Ljungqvist har larmat, eftersom han har antenn på taket. Sedan finns såklart inspelningarna från rättegångarna. Om man plockar ut några utmärkande delar som är intressanta, så kan det kort förklara hur man kan tolka ljudinspelningar på ett mycket bättre sätt än dokument. Fokuserar på den här mannen som befinner sig 20 till 30 meter bakom de här 3 personerna. Han försöker försvinna från platsen. Här måste vi ta upp en viktig del. Från där Jan-Åke sitter, när det är 3 personer vid mordplatsen, är vittnet Anders Björkman bara några meter bakom. Det blir ännu närmare från där Jan-Åke sitter. Han borde vara i direkt anslutning till de 3 vid mordplatsen. Vi tittar på Jan-Åkes egna vy från rekonstruktionen. Det finns absolut ingen möjlighet att bedöma avståndet från de 3 personerna och till Anders Björkman, som 20 till 30 meter därifrån Jan-Åke sitter. En mer rimlig förklaring till vittnets uppgifter kommer. Vidare berättar vittnet Jan-Åke under rättegångarna att det var han som uppgav för Gösta Söderström att han sa åt vilket håll gärningsmannen försvann. Det är här som uppgifterna går isär. Jan-Åke uppger även att han lämnar personuppgifter och ser till att vittnet Anders Björkman får prata med polis. Det som är intressant från hovrätten är att ännu en gång upprepar Jan-Åke att det bara är han som står vid det rödljuset, som ska svänga vänster, och att det inte finns några andra bilar där.
Varför är det ingen som ifrågasätter denna uppgift? Det måste väl vara svårt att få ihop att bilar inte bara kan försvinna eller flyttas i utredningen. Det blir tydligt att åklagarna i detta läge helt försöker städa bort hela bilen med vittnen Anna Hage, Karin Johansson, Åke Larsson, Elisabeth Johansson, Cecilia Anderstedt. Märk väl att inga av dessa är kallade av åklagarna till rättegången och kan förklara var de var placerade. Vittnet Anna Hage blir dock kallad av försvaret och då helt tillintetgjord av åklagaren, som helt fokuserar på den ovidkommande detaljen, när vittnet Anna Hage såg Olof falla. Vi har alltså 5 vittnen i en bil som står på samma plats som vittnet Jan-Åke Svensson. Endast en av alla dessa 6 personer är kallade till rättegången, trots att 2 andra av dessa var de absolut första på mordplatsen. Vittnen i den andra bilen säger även de att de stod först vid rödljuset och att ingen var bakom. Är inte det märkligt? Man kan verkligen fråga sig om vittnet Jan-Åke verkligen satt i en bil på Sveavägen, eller om han var där ändå och såg saker. Kan han varit en del av något annat? Varför finns det inga uppgifter om vilken bil han färdades i? Ska man rent matematiskt räkna på hur många vittnen som satt i en bil vid rödljuset vid Tunnelgatan för att svänga vänster, då förlorar vittnet Jan-Åke Svensson. Men vidare blir det under rättegången intressant. Nu säger även Jan-Åke att han sett personerna innan skottet. Nu uppfattar även Jan-Åke att det är 3 personer som hade sällskap. Registrerat en grupp på 3 personer. Ja, och efter första skottet så tittar du upp, ser 3 personer i korsningen. Ja, de där 3 personerna har jag har inte tittat ner precis, utan jag sitter ju och tittar. Har du sett dem tidigare, före skottet? Ja, det har jag gjort. Min minnesbild direkt då är att jag uppfattar det här som 3 personer som hade sällskap. Så att jag har alltså registrerat att det fanns 3 personer, en grupp på 3 personer. Det här är mycket viktigt. Om vittnet Jan-Åke försöker ge sken av att han först uppfattade situationen när skotten avlossats, vet vi att det inte går att uppfatta en situationen som ett sällskap. Går det verkligen att uppfatta en person som skjuter mot 2 andra som ett sällskap? Det här avslöjar att Jan-Åke har registrerat ett sällskap på 3 personer tidigare. Att Jan-Åke fortsätter att hävda att en person befunnit sig 20-30 meter bort kan bara förklaras av att det fanns en person där borta och som hade med sällskapet att göra. Detta blir även mycket intressant i kombination med andra vittnesmål som vittne Inge Morelius, som bara sett paret komma gående förbi en väntande gärningsman. Då måste alltså Jan-Åke sett 3 personer tidigare, samtidigt som han pratar om en person 20-30 meter bort. Men det finns fler intressanta detaljer från rättegångarna. Lyssna även på åklagarens ledande fråga som motsäger det som vittnet själv sagt om sällskapet. När du för första gången ser den här gruppen, så har det första skottet gått. När du första gången får se den här gruppen, ja, då har det första skottet gått och sen så kommer det ett skott till omedelbart följd. Och det är bara 3 personer som du ser. Är det inte märkligt att Jan-Åke precis sagt att han har sett personerna innan skottet och då uppfattat dem som ett sällskap? Nu bortser åklagaren helt från vittnets uppgifter. Jan-Åke uppger även att det är en taxibil som svänger runt. Vilket är märkligt när taxichauffören Hans Johansson själv uppger att han åker upp till Apelbergsgatan och vänder. I hovrätten blir det ungefär samma diskussioner med vittnet Jan-Åke, som fortfarande hänvisar till förhören när det blir tveksamma uppgifter. I samband med att Jan-Åke möter upp polisen väljer åklagaren att börja prata om Lisbeth istället. Advokaterna undrar vidare när Jan-Åke såg mannen som var 20-30 meter bort för första gången. Då blir det en anmärkningsvärt svårt att få ihop minnesbilderna och sedan fanns han alltså med där bakom i den allra första registreringen som Jan-Åke gjorde.
Det blir även tydligt att när advokaterna frågar om uppgifter från förhören så hänvisar Jan-Åke direkt till att dessa är mer korrekta. Ena advokaten reagerar även på att det inte finns något datum på förhöret och kommenterar kort själv bara att det är signerat med 3 mars 83 utan att ens fråga vittnet om när datum och plats faktiskt var för förhöret. Det där förhöret är inte daterat, men möjligen så står det längst ner på sidan 290. 830303, det kanske ska vara 860303. Enda förklaringen till det vittnet Jan-Åke uppger är att en man som man ser 20-30 meter bort handlar om mannen vid reklampelaren och att Jan-Åke förväxlar honom med vittnet Anders Björkman när han väl har kört fram med bilen. Fundera på den detaljen själv. Varför skulle vittnet Anders Björkman, som själv säger att han bara gick meter efter sällskapet och enligt vittne Jan-Åke funnits 20-30 meter bort, gått närmare en plats där det avlossas skott? Det är helt orimligt. När det gäller olika reflektioner från rättegångarna så är en annan intressant detalj att även vittnet Jan-Åke motsätter sig direkt utsändning i radio, något som även vittne Hans Johansson i den flyttade taxibilen gör. Ja, jag vill bara påpeka att vittnet har motsatt sig direktsändning i radio. Ja, du vill bara höra om att tala i radio direkt, är det så? Ja. Och förbudet insätter Sveriges Radio att använda den uppspridning som görs så länge förhöret pågår. Jag vill då flytta på att det ändå kommer ut så småningom. Det är mer en principiell fråga. Varför gör man det om man inte har något att dölja? Nu är självklart vittnet Jan-Åkes utfrågning av åklagaren väldigt genomgången och övad på, vilket kortar tiden för svar. Det är något man märker tydligt i ljudinspelningar, eftersom frågorna från försvarsadvokaterna orsakar mycket längre pauser innan svar ges. Det är även här man kan höra extra långa pauser, när man förstår att en fråga blir svårare att svara på för ett vittne, med tanke på vad han säger och vad som faktiskt hänt. Men den uppgiften som är svår att förstå i vittnet Jan-Åkes resonemang är den om mannen som befinner sig 20-30 meter bort. Även om åklagaren avsiktligt försöker få det att låta som vittnet ser de 3 personerna först i samband med skotten, så har vittnet registrerat de 3 personerna som ett sällskap. Det gör man inte om man först ser personerna, när en av dessa faller till marken. Om man lägger ihop detta vittnesmål med vittne Anders Delsborn om en man i blå jacka vid reklampelaren vid Dekorima, som står kvar där när paret går vidare förbi gärningsmannen där skotten faller, samtidigt som vittnet Anders Björkman, som själv uppger att han bara var några meter bakom paret, så blir det mycket mer rimligt att vittnet Jan-Åke har sett mannen med den blå täckjackan 20-30 meter bort, riktat uppmärksamheten mot mordplatsen, och när han väl har kört fram blandar ihop vittnet Anders Björkman med den personen han såg 20-30 meter bort. Personen med blå täckjacka ses nämligen av ett annat vittne hoppa in i en öppning efter skotten, och sedan försvinner han norrut på Sveavägen. För att kunna göra en bedömning av vittnet Jan-Åke med så knapphändig och till viss del uppdiktad information får man spekulera till en viss del för att hitta tänkbara motiv. Det här kan vara en personbeskrivning som är helt tagen ur luften, men beteendet på mordplatsen enligt vittnets beskrivning, tillsammans med avsaknad av mycket information som andra vittnen fått uppge, tyder det på att vittnet Jan-Åke har någon form av polisiär eller militär bakgrund. Alternativt en myndighetsperson. Han är vältalig, korrekt, tydlig i korrigeringar, stort ordförråd i ord som karaktäristika och formuleringar som "jag håller det inte för sannolikt". En annan viktig del när det gäller just detta vittne är perceptionsmöjligheterna. Han uppger själv att han är placerad med sin bil i samband med skotten, precis på det stället där han skulle kunna se 2 personer med mörka rockar lämna mordplatsen. Även om den ena är mer i närheten av Skandiahuset på Tunnelgatan. Det finns alltså en tydlig förutsättning för att just detta vittne är en av dem som kan ha gjort det. Det är även möjligt att därifrån vittnet sitter i sin bil och väntar på grönt ljus,
så skulle ljuset från bilen kunna lysa mot mordplatsen och faktiskt belysa gärningsmannens ansikte, och då har detta vittne en möjlighet att uppfatta nationaliteten, trots motljus från Dekorima. Detta kan vara en skillnad från vittne Inge Morelius, som också sitter riktad mot mordplatsen i sin bil, men har troligen inga strålkastare tända, eftersom han står parkerad och väntar på passagerarna vid bankomaten. Som summering när det gäller denna uppgift om 2 män i mörka rockar blir det så att poliskommissarien Gösta Söderströms detalj från mordplatsen ännu en gång visar sig otroligt värdefull. Vi får information från Palmeutredningen, bara några timmar efter mordet, om säkra uppgifter som inte visade sig vara så säkra, och osäkra uppgifter som istället stämmer mycket bra överens med Göstas uppgifter. Vidare har vi märkliga vittnesförhör av ett vittne som handlat på ett nästan professionellt sätt i samband med mordet, men i rättegången helt följer åklagarnas agenda. Möjligt motiv till det får man såklart fråga vittnet själv om. Med tanke på att taxibilar flyttas närmare mordplatsen bara veckor efter händelsen, så finns starka misstankar om att vittnet Jan-Åkes vittnesmål är efterkonstruerade och ditlagda efteråt, samtidigt som originalhandlingarna försvunnit. Speciellt som hans bil verkar ersätta bilen med 5 andra vittnen vid rödljuset på Tunnelgatan. Den stora frågan blir då om vittnet Jan-Åke ens var på mordplatsen denna kväll. Men vittnet Leif Ljungqvist styrker uppgifterna om mannen i beige rock, och det måste vara någon som berättat för poliskommissarien Gösta vart gärningsmännen tog vägen. Det skulle vara ett vågat spel att ta den skepnaden, om det senare visar sig att någon annan gjort det. Just det exemplet har vi redan i just den här utredningen, med vår kreativa lögnare, vittnet Stig Engström. Så det rimliga är att det funnits bra uppgifter från detta vittne tidigare, och att de senare har ersatts med andra uppgifter som man avsiktligt inte velat tids- och platsbestämma, eftersom det då måste stämma med vittnets förehavanden, då han trots allt bor i Skåne. Men om Jan-Åke verkligen satt i en bil, och vad den stod i samband med skotten, eller kanske framför allt vad han gjorde på platsen, behöver verkligen klargöras mer. Vi har även tydliga tecken på att Palmeutredningen utnyttjar statsmedia som bidrar till att mörklägga viktiga detaljer i utredningen, anmärkningsvärt tidigt efter mordet. Det kommer vi återkomma till många gånger framöver. Självklart kvarstår den verkligt intressanta frågan: vilka var personerna i de mörka rockarna? De med uppfattad utländsk härkomst. Det sparar vi till efterföljande episoder.